principen här till innan föreningen fanns. Det var inte så att det var att föreningen plötsligt uppstod ur ett intet, utan det ligger ett hårt arbete och långvarigt arbete bakom och samarbete och många inblandade, både kommuner och andra aktörer, som vi ska få höra mer av här. Från Torbjörn och Gunnar som var med på den tiden. Vi kan väl ta och ställa oss upp och hitta lite och sådär också medan de tar och monterar sina presentationer. Men då börjar vi bli färdiga här igen med trafiken som det verkar. Ja, det finns så att jag kan rädda sig. Okej, varsågod. Kör hårt. Ja, vad kul. Jag säger som föregående tal att äntligen får man liksom oss bland folk. Ja. Jag tror det lagt, det heter jag. Gunnar Brundin heter jag. Vi har, kan ni se här bakom, vad vi representerar. Egentligen representerar vi både ESAM och Sustainable Sweden. Just nu jobbar jag väl mest med Sustainable Sweden. Det är kanalen ute i stora vida världen för mig.
Jag kommer kanske ta upp lite grann, men det vi jobbar med nu, det har jag anknyttet till, det är alltid det redan. Det var som är i pipeline, och det bygger upp någon sorts internationell global plattform för ekokommuner att mötas på. Där vi kommer att köra utbildningar, vi kommer också möjliggöra det för interna möten, vad man vill. Nordamerikanerna kommer att kunna ha sina egna möten, bäst de vill, och vilka andra som kommer från andra delar av världen får vi se. Så att vi kommer förmodligen att höra talas om, eller vi kommer att vara lite påträngande, om jag säger så, under vintern här, med att bland annat göra lite intervjuer och se till att vi får bra videos från ekokommunerna som vi kan visa upp. Så det är vad jag gör just nu. Ja, och jag tillhör ju också Sustainable Sweden i och för sig, men är mera, ska vi säga, mer i styrelsen och lite rådgivande till i de frågorna. Men jag jobbar ju mest nationellt då i Sverige, och jag finns ju då som rådgivare inom hållbar utveckling i ESAM. Och ESAM står för ekologisk samhällsutveckling, och ESAM bildade jag och Torbjörn tillsammans på den här första ekokommunkonferensen i Orsa egentligen. Så att det bildades i januari 1990. Vi firade faktiskt 30-årsjubileum i fjol. Ja. Vi hade bland annat en besökare från Handelshögskolan som var med när den bildades, och han trodde aldrig någonsin att det där kan bära sig. Men någonstans, den tjurskalligheten som krävs för att hålla på med de här frågorna har gjort att det finns där, och faktiskt ett ganska framgångsrikt företag numera. Det var väl när vi klev av som det blev framgångsrikt? Ja, jag tror det. Jo, ja, vi gör väl lite. Vi kallar det för CESAM nu, senior-ESAM. Så vi är ju några seniorer som är mera rådgivare nu. Jag gör ibland några uppdrag också under året. Men framförallt jobbar jag också vid sidan av på RISE-certifiering, så att jag är fortfarande miljö- och kvalitetsrevisor, fast jag är egentligen pensionär sedan många år. Men så att jag jobbar deltid på med ledningssystem egentligen, ledning och styrning som ni sa på i Sundsvall. Det är jätteviktigt i det här sammanhanget naturligtvis. Men CESAM, det är ju äntligen, alltså har vi en sponsor, pension, som ser till att vi kan göra vad tusan vi vill. Det är faktiskt inte så tokigt. Nu ska vi gå vidare, vi ska göra en resa här. Ni får gärna bidra och tycka till, för det är sådana här resor man ska göra. Man ska sitta framför brasan och ska man sitta och filosofera och komma ihåg. Det är väl problemet att det egentligen bara Kenny som har varit med från första början, gissar jag. Eller hyfsat tidigt i alla fall. Lena med. Och Lena kom, när kom du? Lena, när kom du? Ja. 94. Ja. Men du ser så att ni, ja, vi ska bara hålla på till 95. Och både Gunnar och jag, ni vet ju, ni som känner oss vet att vi kan prata hur länge som helst. Vi pratar gärna om framtiden. Nu får vi prata om baktid, och vi ska försöka begränsa oss till historiebeskrivningen. Får jag dra en om framtiden? Alltså, Tobes son. Alltså, våra barn överhuvudtaget, de har fått stå ut med ganska mycket. Och vi har hela tiden haft den här visionen framåt. Va? Att då, minsann, då kommer det att lyfta. Och jag har jämfört ESAM med ett flygplan som är på väg att lyfta, och framhjulen lyfter, men bakhjulen har inte lyft än. Och då frågade din son någon gång där när han var lite förtvivlad. Du pappa, när kommer framtiden egentligen? Hur långt är det till framtiden? Hur långt är det till framtiden? Ja, ni får se. Vi ska försöka göra en återblick. Så gott vi kan, fördelen med i våran ålder. Man kommer ihåg det man vill komma ihåg. Jag hade tänkt först att vi sitter bara här utan några hjälpmedel eller någonting. Problemet är att då kan det bli vad tusan som helst. Ja. Så nu håller vi oss i alla fall till
till de här punkterna som anger någonstans hur historien sett ut. Den första ekokommunen, jag vet inte om det är många som känner till den, är faktiskt finsk. Konceptet kommer från Finland, från den finska kommunen Suomussalmi, som ligger mot ryska gränsen, uppe ganska långt norrut i Finland. Det var en planeringschef som hette Kauko Heikkurainen, som egentligen var den som tog initiativ till den här konceptet som sådan. Men han fick också support från Oulu universitet. Så universitetet har även här, och det är lite kännetecknande för speciellt ekokommunen generellt, alltid funnits en koppling mellan kommunen och universitet. Och det är en sån framgångsrik ekokommun. Så att även här så satte Suomussalmi igång. De var alltså världens äldsta ekokommuner. Vi hade kontakt med dem en bra bit in på 90-talet. Sen dog det bara ut. Så Suomussalmi använder sig inte längre av begreppet ekokommun. Man kan fundera redan här, vad beror det? Jag skulle säga återigen, för det kommer igen i historien också. Jag antydde redan i mitt anförande. Jag ska inte säga att det onda kommer från staten, men även det här via universitetet var det ett uppifrån styrt projekt som aldrig fick den förankringen bland gräsrötterna i Suomussalmi. Hur som helst så var det några kloka politiker och tjänstemän i Övertorneå som, det här var någon vecka innan jag började i Övertorneå i augusti 1983. Som inom ramen för ett projekt som jag kommer tillbaka på alldeles strax bestämde sig för att åka till Suomussalmi. Och det de såg i Suomussalmi var ungefär som att ja, det var väl ingen märkare. Kan de så kan väl jag. Det kan väl vi. Och på så sätt började ekokommuntanken komma till i Övertorneåbornas huvud. Så hösten 1983 satte vi igång ett projekt där jag blev anställd i Övertorneå som projektledare för kommunen och framtiden. Eller i Övertorneå så kallades populärt framtidsprojektet. Faktum var att 8 kommuner, det var ett nationellt projekt, 8 kommuner i Sverige deltog i det här projektet. Och det var inte meningen att vi skulle diskutera ekologi. Men tack vare en av de här projekt, vi hade liksom en forskarstab som ledde projektet nationellt. Och en av dem råkade komma från Tornedalen, Nilsunga. Och han kände till Suomussalmi och tyckte att det här passade alldeles utmärkt för Övertorneåborna. Så han arrangerade den här första resan. Och som sagt var Övertorneåborna tyckte att ja, kan väl vara ungefär. Inte för att man ropar, Tornedalen ropar aldrig. Det är aldrig positivt för någonting egentligen, men man kan möjligtvis acceptera. Så kommunen och framtiden var i sig ett väldigt spännande projekt. För då fanns också den här kopplingen till forskning och också det här nätverket. Vi träffade andra kommuner, 8 kommuner totalt som var med i projektet. Bara en sån sak att utbyta erfarenheter mellan en stor kommun som Göteborg och lilla Övertorneå. Och när man upptäcker att jo, det här med framtiden, vi skulle titta 20 år framåt. Det kan ha många sådana här sidor, men Göteborg är som den där oceanångaren och Övertorneå den här lilla motorbåten. Vi kan svänga väldigt snabbt och ta vilka riktningar som helst. Oceanångaren, det tar längre tid, men när den svänger så märks det. Och det var lite den här typen av diskussioner mellan till synes väldigt olika kommuner som också har sådana tankeväktare. Att den här typen av utbyte, man vet aldrig var den slår eller vad den kan vara till befrukta varandra. Även en liten glesbygdskommun kontra en storstadskommun. Så inom ramen för framtidsprojektet så började vi, alltså vi tänkte så här. Jag var alltså ung och naiv. Jag tänkte att det här måste diskuteras av människorna ute i kommunen. Man ska komma ihåg att Övertorneå på den här tiden var hela Tornedalen var den fattigaste regionen i Sverige.
Och det fanns mycket av apati och uppgivenhet i bygden. Så vad ska vi göra med ett framtidsprojekt i lilla Övertorneå? Där folk ändå inte tror på framtiden. Jag kan dra ett exempel, det blir långrandigt, men det vet jag inte. Vi hade startat upp, efter något år så hade vi startat upp ett projekt, ett fantastiskt ungdomsprojekt. Men vi var tvungna att omdefiniera ungdomsbegreppet till allt under 65 för att få tillräckligt mycket folk i byn. Bara som ett exempel. Men när vi hade informationsmötet så reste sig en äldre gentleman, en äldre bybo. Och sa, jag hoppas jag får leva 3 år till. Så jag får se projektet på hotellet. Och det var i den här miljön som jag var tvungen att ha någon sorts projektledare för ett framtidsprojekt och hitta möjligheter överhuvudtaget. Så vi, jag brukar skylla på min släkt, mitt kulturarv. Både på pappas och mammas sida så har vi så mycket präster och predikanter. Och nu fick jag verkligen ta den där rollen som präst och predikant och gå ut i byarna och ryta till ordentligt. Men istället för att tro på någon där uppe så var det precis tvärtom. Ingen där uppe kommer att hjälpa oss. Om vi ska göra något åt vår framtid måste vi ta tag i det själv. Och det var liksom början på någonting som hände i kommunen där man beslöt sig för att okej, låt oss ge en chans. Under de här åren, så 2 åren som framtidsprojektet höll på, så hade vi 600 personer som gick på den här studiecirkeln för att diskutera framtiden. Och jag vet inte, jag har inte mött någon liknande någonstans. Där vi verkligen lyckades få med oss folk. Man kan diskutera det från många olika aspekter. En sak är säker. Tiden var mogen. Det var perfekt timing för att verkligen på allvar ta tag och diskutera framtiden. Osökt har jag tänkt många gånger. Kanske är det dags för den här typen av mobilisering. Idag när vi står inför de här ödesfrågorna och där vi verkligen behöver börja om från början. Vad är det för framtid vi vill ha? Så att från Övertorneå så vet jag att det gick. Det är möjligt att få igång. De här grupperna, studiecirklarna, utbildade sig när man övergick till att diskutera framtid. För vad kan vi konkret göra? Och i slutändan så lade man upp någon typ av programplan för varenda liten by. Och det resulterade i otroligt många nya aktiviteter. Näringslivschefen på den tiden han hade kollat statistik. Antalet nya företag hade ökat med 300 företag under bara en kort period på 6-7 år. Jag har inte sett maken någonstans i världen efter det. Liknande resultat. Och framförallt, de här pessimisterna börjar fundera på att framförallt man tittar på grannboj och startat upp eget. Kanske jag också kan göra något liknande. Kanske vi kan göra något liknande. Så det börjar komma en försiktig positivism där man börjar tro att ja, kanske det är möjligt. Och att ta upp det här, det gjorde för mig för att visa dem att är det möjligt i Övertorneå med de här tjurskalliga, det är alltså mitt folk, tjurskalliga typerna som är envis och hopplöst. Är det möjligt att förändra hjärnan hos dem? Då är det möjligt att göra det i resten av världen. Det har varit en drivkraft för mig. Den andra var också den här förståelsen för att det här är globala frågor vi rör oss med. Övertorna kan aldrig överleva som ekokommun om inte resten av världen är med. Det är globala frågor vi håller på med. Så ända sedan dess så har jag haft någon sorts långsiktig vision. Det kommer en dag när vi kan ha ett globalt nätverk utav ekokommunerna. 2008 hade vi ett sådant möte. 14 länder från 6 kontinenter, då är det ett globalt nätverk. Så att, yes, det är möjligt. Men det började med Övertorneå. Jag ska försöka vara så torsig. Den här första delen med mobilisering av människor, det är en del av ekokommunen. Som jag tycker fortfarande. Det kommer in strax.
Vi fick pengar från staten för att driva Sveriges första ekokommunprojekt. Och de använde vi till att starta upp en utvecklingsstiftelse. Jag kallade det här världens första kompetenscentrum för ekokommun. Den fick vi driva under några år. Och jag kan säga så mycket från de här åren att jag vet betydelsen av den här typen av lokala kompetenscentrum. Därför när jag är ute och predikar idag runt om i världen så lyfter upp det här med kompetenscentrum som en av de viktigaste frågorna i det man ska åstadkomma i processen framåt. Framförallt hade vi fokus det som var så att säga aktuellt för den tiden. Agrara näringar, jordbruk, skogsbruk och allt som kunde gå att utveckla i den här typen av fattiga landsbygdskommuner. Och vi hade Luleå Tekniska högskolan med i bilden. Och egentligen var det med att du skulle komma in här. Men innan så vill jag, det blev nämligen så att det blev en annan presentation än det var meningen att skulle bli. Jag vill nämna det här, det som jag tycker kanske är största betydelse för Övertorna. Det är skola, barnomsorg. Skola, barnomsorg har de varit bra på ända sedan begynnelsen. Jag tror att det har mycket med kulturen att göra. Man lever nära, man lever med naturen. Jag kommer ihåg, de kom från en förskola då som vi hade våra barn i. Och kom lite desperat, nu måste du lära oss, Torbjörn, vad ska vi göra i vår förskola? Jag visste ju hur de jobbade. Men gör som ni alltid har jobbat, ni jobbar fantastiskt. Ni är ute i naturen, det är liksom en naturlig del av vardagen. Fortsätt att göra det. Det ni kan göra är att försöka dokumentera det hela också. Och kunna avsätta några tid för att diskutera vad ni gör. Men låt andra få veta det. Övertorna har fått pris, många pris genom åren, så just genom skolan och barnen. Så jag nämner det som... Du skulle säga något mer om Luleå Tekniska högskolan. Då ska vi se var jag ska börja. Jag är den där sörlänningen då, den där optimistiska typen som... Tobbes motsats kan man säga i mångt och mycket rent kulturellt. Så att, jag vart ju intresserad av miljöfrågor och hållbarhetsfrågor väldigt tidigt i slutet på 70-talet och var aktiv i miljörörelsen på olika sätt. Och gick då miljö- och hälsoskyddslinjen uppe i Umeå och var därför jag hamnade i Västerbotten. Fick mitt första jobb som miljöinspektör i Stockholm och for runt i Stockholms innerstad, men tröttnade ganska fort på det och jag hade fått smak på Västerbotten och vi träffades ju där. Så att, sen blev jag miljöchef i Sorsele kommun som är Sveriges näst minsta kommun och där mötte jag ungefär samma sorts kultur och kom dragandes med mina tankar om hur man ska utveckla kommunen och utveckla det här med hållbarhet. Sörlänningar. Ja, och kommer och tycker och tänker. Och då insåg jag att Torbjörn hade ju upprättat ett samarbete just med Luleå Tekniska högskolan, numera Luleå universitet. Hur ska man utveckla en hållbar kommun? Så att vi satte igång ett projekt där på i slutet på 80-talet med Sorsele kommun. Och därmed så blev vi någon sorts tvillingkommuner som jobbade parallellt med varandra och utbytte erfarenheter. Ja, egentligen var Sorsele Sveriges andra ekokommun. Ja, egentligen var vi det. Och vi hade seminarier med Nils Tiberg, kretsloppsprofessorn, med Sara Lidman som i flera omgångar också var med på våra seminarier. Så att det var jättespännande egentligen. Så att det var ju så naturligt för oss att sen när Orsa-konferensen kom i januari 1990, då startade vi ESAM, ekologisk samhällsutveckling, och vårt aktiebolag, bara vi två till att börja med, och vi hade då samlat ihop då ett antal kommuner också som vi jobbade med. Ja.
Men, och ett antal ekobyar också, för det var ju egentligen en start för ekobyrörelsen också. Ja, vi kommer dit. Innan dess, i slutet av 80-talet, så uppstod ett norskt projekt. Inspirerad av Övertonen så startade man upp ett projekt med 9 små norska ekokommuner, eller ökokommuner som de kallades då i Norge. Statligt forskningsprojekt, vad hände med dem? Och efter 4 år, när projektet var slut, så rann det mesta ut i sand. Jag har försökt ha kontakt med de här gamla norska ökokommunerna. En av dem, Tingvoll, kallade sig åtminstone till några år sedan för ekokommun fortfarande. Men annars har det runnit ut i sand. Jag ger det som exempel på att antyda här att se betydelsen av att starta upp sekommun överhuvudtaget. Vad det har betytt jämfört med vad som hände i Norge och Finland och även Danmark. Ska vi säga något om Danmark? Ja, det kan vi väl göra. Jag kommer in på det senare. Ja. Vi tar Orsakonferensen först. Okay. Mm. Orsakonferensen, det var lite grann utav... Var det någon som var med på Orsakonferensen? Nej, knappast troligt. Då kan vi ljuga hur mycket vi vill. Men... Orsakonferensen, jag hade ett bra samarbete med glesbygdsdelegationen, då var det glesbygdsdelegationen. Jag tyckte att jo, men det här måste på något sätt, vi måste få en spridning för det här. Och jag hade också ett första program för hur ekokommuner, ett nationellt projekt, skulle jobba. Men vi hade inga kommuner. Och då tyckte glesbygdsdelegationen, men kan du inte... Det hade ju Sorsele då. Ja, Sorsele. Jag var ju, han organiserade konferensen, men jag var den första som anmälde mig. Ja, och den enda under ganska långt. Ja, precis. Men hur som helst så ville de ha samarbete. Kan inte du samarbeta med Ove Törnqvist? För Ove Törnqvist på den här tiden, han jobbade väldigt mycket med ekobyar. Och för glesbygdsdelegationen så tyckte man, det är väl ingen skitsamma, det börjar på eko i alla fall. Så vad vi beslutade för i slutet, att vi kör en konferens ihop. Och det blev en 2-dagars konferens i utav alla centrala ställen som finns i Sverige, valde vi Orsa. Och det fanns en bakomliggande orsak att vi ville ha med Orsa som en av de ekokommuner som skulle finnas. Så att sagt och gjort, vi höll en konferens som egentligen inte var mening att någon skulle lära sig någonting, utan var mer att man skulle få den där, wow, händer det här i Sverige? Så vi hade 40 föreläsare under 2 dagar. Tjup. Och folk blev bara, wow. Ove höll en fantastisk show på kvällen. Trots att han var förkyld och hade sig. Men hur som helst. Resultatet av den här konferensen blev att vi fick tag i tillräckligt många svenska kommuner som är intresserade av att starta upp det här förprojektet. Ove fick tag i tillräckligt många potentiella ekobyar, så vi hade en ekobyrörelse som startade upp som en direkt konsekvens. Och ett tredje resultat var att de forskare som hade varit med mig uppe i Övertorna, de träffade Carl-Henrik Robert och tycke uppstod, så att det nätverk som Carl-Henrik hade slogs ihop med det nätverk som vi hade. Jag kallar det som det här bröllopet, det giftermålet mellan ekokommunkonceptet och det naturliga stegets koncept som hände efter det här. Jag glömde också att säga att antalet anmälda var väldigt få från början, ja. Men ja, berätta du. Jag hade funderat på vilket land jag skulle flytta till nu, att det var långt under och vi hade redan satsat alldeles för mycket för att det skulle vara möjligt att kunna fortsätta så. Men 2 veckor efter deadline så började komma in anmälningar. 2 veckor innan vi skulle köra konferensen så hade vi fullbokat med 400 deltagare och var tvungen i slutändan att avvisa 200. Det är många som har sagt efteråt att det här var där allting började. Då pratar vi inte bara om ekokommuner, utan vi pratar om mycket av hela den miljörörelse som faktiskt växte upp under 90-talet. Temat var ju det hållbara framtidssamhället, helt enkelt. Och vi kunde få igång det som vi då kallar för projekt ekokommuner. Det är glesbygdsdelegationen som vår starka finansiär som lovar att jag har sett igång. Vi fixar finansiering.
Vi hade också, kommunerna fick ställa upp med en slant, regionerna fick ställa upp med en slant. Men fortfarande återstod en ganska mycket av finansiering som delegationen som hade sagt att det fixar de. Vad händer då, apropå det här med elände i kvällen? Glesbygdsdelegationen och ett statligt beslut. Glesbygdsdelegationen avskaffas och istället inför man då både glesbygdsmyndigheten och så blir det glesbygdsverket och flyttar det till Östersund. Och borta var alla de här muntliga löften som hade getts och så vidare. Så det tog ett halvår innan glesbygdsmyndigheten förstod att de var ansvariga för projektet och så vidare och så vidare. Så vi var tvungna att driva ett underfinansierat projekt från början. Det har vi gjort hela tiden. Vill du säga något om själva projektet? Ja, för projektet var ju otroligt spännande för att vi tog oss fria händer helt enkelt att utforma det på olika sätt. Och vi tog ju kontakt med alla möjliga, både myndighetspersoner och forskare inom olika samhällsområden och byggde alltså ett nätverk runt omkring de här ekokommunerna som vi ser här, ja. Ekerö ska inte vara med. Jag ändrade i sista stund till Orsa, men det blev fel version som kom. Ekerö kom med senare sen. Ja. Så att, och vi skapar ju det här programmet runt förprojekt tillsammans med kommunerna och tillsammans med de kontakter vi hade då på universitet och i myndigheter. Själva syftet var att ta fram ett program för ett pilotprojekt i vår kommun. Ja. Och också att under det förprojektet försöka definiera vad menar vi med en ekokommun. Och ha någon sorts mer konkret diskussion kring det. Och egentligen så har vi ju sett det under dagen här också. Alltså det som konstituerar en ekokommun, det är ju dels det här gräsrotsperspektivet som vi hade med från början. Och det är dynamorollen som innebär att kommunen och kommunorganisationen är någon sorts dynamo för hela området, hela det geografiska området, kommunerna. Och det är en jätteviktig bit. Och processledarskap, alltså att det du trycker på ledarskap också. Alltså gräsrotsrörelsen så att säga har en motpart eller medpart i form av ledarskap. Och nu gör jag en klubb här så att jag säger att jag förflyttar mig fram till 2012. Då satt jag, i och med att jag är då miljökvalitetsrevisor, så fick jag också sitta med då i TK522 som Elinor känner till så väl. Vi satt tillsammans där. Alltså teknisk kommitté med SIS, med SKL som det hette då. Nu heter det ju SKR, ja. RKL tänker jag. Och Miljöstyrningsrådet och tog fram då den här standard för hållbar utveckling för kommuner, landsting och regioner. Och jag minns bara, och jag vill verkligen påtala det, och det, alltså jag blev glad när jag hörde Sundsvalls kommun, för där märker jag att ni har integrerat dynamorollen, där ni till exempel sätter målet för territoriet, inte bara för den kommunala organisationen. Och det pekar ju på att det är ju kommunpolitikerna, de högsta kommunpolitikerna, som måste ta ett ledarskap för den hållbara utvecklingen. Om inte det funkar, då fungerar det inte. Och jag vet inte hur mycket du minns av, för det var väldigt mycket mejlväxlingar där jag försökte då få in i den här standarden samhällsmål utöver, och det var mycket diskussion om rådighet. Nej, vi har inte rådighet över att tala om för hushållen vad de ska göra, eller att tala om för näringslivet och företagen vad de ska göra. Skip rådigheten, säger jag då. Jag säger att
Någon måste ju ta ledarskapet. Vem ska annars ta ledarskapet om inte politikerna gör det i kommunen? Och politikerna måste då sätta mål för vad vi tillsammans med hushåll och företag ska uppnå i kommunerna. Och gör man inte det, då det räcker inte. Så att den här instrumentella synen på att ja, men här har vi bara den kommunala organisationen. Vi kan bara bry oss om vad tjänstebilarna, hur mycket de åker. Nej, vi ska in och prata med hushållen. Och vi ska ha en strategi för att faktiskt involvera hushållen och involvera näringslivet och företagen i arbetet med att inom territoriet jobba. Och det var kul också det här med bilarna till exempel som Niklas tog fram. För det handlar ju om det här som jag ställde frågan också. Just det handlar ju om livsstil. Hur ska vi förändra livsstilen? Och då kanske det inte bara handlar om att byta bränsle. Vet ni om det? Att tillverkningen av personbilar i världen, den drar all förnybar energi. Och då är det bara tillverkningen. Då har vi ingen el kvar till att driva bilarna, även om alla var elbilar. Det finns, jag kan lämna källan till det om ni vill ha det. Så att livsstil, dynamoral ser jag som en oavvislig del av att vara ekokommun. Att verkligen jobba tillsammans med hushåll, tillsammans med näringsliv och naturligtvis vara bäst själv. Men det måste man ju vara om man ska övertyga. Dynamo-begreppet lånar vi från de danska gröna kommunerna som vi också har ett samarbete med under den här tiden. Danska gröna kommunerna är återigen ett exempel på ett projekt som drevs av Miljödepartementet i det här fallet. Och som man försökte efter att få någon fortsättning i form av kan inte bilda någon förening och så. Det hände inte. Och de danska gröna kommunerna upplöstes som enhet. Så att återigen tillbaka till det här betydelsen av CECOM som organisation. Man kan annars konstatera att det är små kommuner. Vi hade en ekoregion, för Hällefors ville inte jobba ensam utan de ville ha med deras samarbetspartner. När det gällde avfallshantering så var det, det var redan organiserat i form av en ekoregion. Och ni ser också att vi hade en kommundel utav Uppsala kommun som deltog i projektet. Och tanken var då att få igång ett pilotprojekt. Och vi ska komma in på det så småningom. Men det som också hände, jag nämnde det naturliga steget. Och redan 1990 började jag samarbeta med det naturliga steget som då bildades året innan. Och vi hade mycket utbildningar ihop med dem på den här tiden. Där ekokommunerna. Vi blev på något sätt det naturliga stegets kommunexperter. Så fort det kom något intresse från någon kommun så hänvisade de till oss och så fick vi köra utbildningar under ett antal år. Och vi hade ett nordiskt samarbete mellan de här ekokommunerna. Och det här nordiska samarbetet tar anknytning till det som hände i Rilse. För vi började lobba för ekokommunfrågan inför Rio-konferensen. Dessemellan så har Boverket tagit över vårt pilotprojekt. Det är en lång historia som inte ska gå in på i detalj, men jag minns så väl när Maud Olofsson utav alla, hon var departementssekreterare på Miljödepartementet, ringde upp till oss i februari 1992 och sa att, och var jätteglad och sa att ni har fått pengarna, jättebra. Problemet är att vi kan inte få det som de skedna konsulter i Umeå, utan det måste gå via ett organ. Glesbygdsdelegationen hade redan här börjat dra åt sig. Nej, men det där är ju annat än landsbygdskommunen. Det går inte. Vi måste dela ägarskapet av projektet i så fall. Så att det slutade med att Boverket fick hoppa in. Och Boverket ringde jag i augusti månad. De hade sett oss innan och upplyst dem att de ska söka de här pengarna. Så kom pengarna så småningom i juni samma år. Och i augusti ringde jag upp chefen då för Boverket. Jag hoppas att han jobbar kvar. Jag tror inte han har någon kanske redan också. Men hur som helst så slutade det med att
Han sa, ja men det låter väl bra. Kan vi ses i november? Så vi är ett litet tvåmannaföretag som vars affärsidé var att driva det här Lego-kommunprojektet. Lyckas övertala till honom, vi måste nog träffas innan. Och i alla fall i slutändan så tyckte han att okej då, men först fick vi uppdatera oss. Vi hade alltså snabbt en konsensusprocess. 16 kommunalråd. Det var på faxens tid. Faxen var det enda man kommunicerade. Så lyckades vi få 16 kommunalråd att skriva under en gemensam ansökan. Det var underlaget. Så egentligen var det bara att trycka på knappen. Men Boverket tyckte att nej, men vi måste uppdatera oss. Sanning att säga var det nog de som behövde uppdatera sig. Det slutade med att vi aldrig fick ens presentera det här projektet. Eller komma ut med det. Så det. Och vår tanke med projektet var att det skulle vara ett gemensamt lärande i första hand. Och vi skulle undvika det här med att det bara pytsas ut några summor till alla enskilda kommuner. Det slutade precis i just det, att kommunerna fick ansöka till deras egna lokala projekt. Och väldigt lite gick ut på det här gemensamma lärandet. Så att ni förstår min inställning till statliga organ som blandar sig in i sånt som de inte vet om. Rio-konferensen blev något som satte fart på de svenska kommunerna i allmänhet. Jag vet inte om du vill säga någonting om Rio-konferensen. Jo, man kan väl säga att den inputen som de fick, vi hade ju samarbete med det internationella kommunförbundet i Klej. Och de förde ju fram då, och vi kunde ju läsa av Agenda 21-protokollen i Rio-konferensen att där var det med, där var gräsrotsperspektivet, där var Dynamoral och där var egentligen processledarskap på det sättet med också. Så att det var ju grundbultarna i ekokommunerna var med, och ekokommunrörelsen då i Norden pekades ju ut som en väldigt viktig... Ett utav få västerländska försök att jobba med hållbar utveckling, uttryckte man det så. Och tar man och läser 28 kapitlet så kunde jag klippa direkt ur vår ekokommun koncept om vad man förutsätter att kommunen ska jobba med. Jag glömde att säga om Övertorneå, som står nämnt i min bok som jag har skrivit. Det var att vi fick ett pris i mitten på 80-talet. Det var en glesbygdskommun, så att vi fick ett pris som Sveriges bästa glesbygdskommun. Och han som delade ut priset, att ni är som hummar. Teoretiskt sett kan man inte flyga, men det skiter hummar i, den flyger ändå. Så, och det var lite grann som man etablissemanget såg på det vi höll på med, en massa sådana här konstigheter som att mobilisera folk på ekologiskt samhälle och kooperativ verksamhet och informell ekonomi, gud förbjuder det ordet, och sådana här saker som fanns med i paketet som vi jobbade. Men i Rio... Lokala valutor, lokala valutasystem och sådana saker. I Rio så kommer ju då erkännandet att man säger att alla världens kommuner ska börja jobba på samma sätt som den där humman uppe i norr har satt igång. Och förstå, jag använder det här, den här metaforen. Ja, ingen tolkning. Att förstå att avståndet mellan vad du gör i det lilla och hur det kan påverka i det stora. Det är åtminstone en fantastiskt fin historia att berätta när man är utomlands också. Vi behöver humlor lite varstans, de där som vågar ta det där steget, bryta mönstret och gå sin egen väg. Det är kontentan av det hela. Så att, fram med humlor. Mm. Och utifrån det så fick ju vi, i och med att Agenda 21 sen fanns, så innebar ju det att vi fick ändå klarare våran ekonomi. Ja. Så ekokommunerna kunde vara ute och föreläsa och vara Agenda 21-konsulter helt enkelt. Ekokommunerna var med i RIV. Kurt Larsson tror jag var den politiker som var med, och det var ju innan Seko. Vi hade också en utställning med de nordiska ekokommunerna som vi visade upp där på. Vi ska inte gå in på hur mycket det kostar att förlora. Hur man smugglar in en 147 kilos utställning på ett flygplan, det är en annan historia. Ja.
Men efter EU-konferensen så växte du, precis som du sa. Jag vet inte om du vill säga något mer om. Vi har väl 2 minuter kvar. Ja, men det är ganska precis. Ja. Så här, 93, formuleras systemvillkoren för första gången. Idag heter de hållbarhetsvillkoren. Här fick vi också igång massor med utbildningar i kommunen. Och här bildades ganska snabbt ett andra nätverk som jag skulle gissa att de flesta av de kommuner som är med här, eller många av dem är med i det här nätverket. Helsingborg, Luleå, ja, vilka fler? Karlskrona, ni kom lite senare kanske. Ekerö var med där. Och sen, så i praktiken så hade vi ett lika stort nätverk runt omkring det naturliga steget som Boverket hade runt omkring de här gamla igår. Det förklarar också lite grann av skillnaden mellan de gamla ekokommunerna som inte nödvändigtvis fick samma förståelse för systemvillkor och systemsyn. Så hållbarhetsprinciper som det heter nu. Så att det kan förklara också. Jag kallar det här nätverket för tredje generationens ekokommun. Om det här förprojekt ekokommunen står för det andra generationens ekokommun. Sen kommer vi också in, för här får vi definitionen av vad vi menar med hållbar utveckling genom de här systemen. Det finns en fjärde generation också när man börjar koppla ihop visionen till konkret handling. Och inte är helt beroende av vedskälar som finns där och drar, utan man bygger upp ledningssystemet. Det finns en femte generation, ekokommun 5.0 som jag kallar det, som jag idag är ute och föreläser om historien. Det här är faktiskt slut. Vi gick ihop. Ja, men säg någonting. Ja, det har jag redan sagt. 1995. Du sa på Sådana Sverige. Ja, just det. Ja, 94. Ja, 1994 så var jag med och arrangerade en konferens på Sådana Sverige. Där det fattades ett beslut om att hade det blivit så pass många medlemmar i det här nätverket. Det var ju ett 20-tal kommuner, eller till och med det, så att det började bli jobbigt att hålla igång det som ett ideellt nätverk utan kanslifunktion eller någonting, utan bara på ideell basis. Och då fattades beslutet då i november. Nej. Först hade vi ett möte på, när Boverket hade sin avslutningskonferens. Då arrangerade vi. Ja, men det var senare. Det var februari 2015. Ja. Och det här, då fattades besluten om att vi skulle gå vidare och bilda en förening. Och ja, sen gjorde vi det. Ja, det var första mötet på, där man började titta på både stadgar och intresse från medlemmar. Det var en boverkskonferens. Sen antogs det konstituerande mötet i Värnamo i maj 1995. Ja, Värnamo var första årsmötet för Sveriges ekokommuner. Och faktiskt rent kuriosamässigt, Karlskrona gick med i Sveriges ekokommuner 2001 eller om det var 2002. Men Karlskrona finns med faktiskt på deltagarlistan till det här första årsmötet i Värnamo. Jaha. Det var en tjänsteman från Karlskrona som var med där. Att vi var nyfikna redan då. Men som sagt, Sekons betydelse, jag tror inte Sekon själv förstår betydelsen av organisationen. Och som sagt, och det är tack vare att Sekon bildades som ekokommuner finns på denna planet. Sen har Sekon betytt otroligt mycket, inte minst när vi har jobbat internationellt. Kommer man till ett land, ni har varit i USA bland annat. När Lars säger då att ni har stöd av, jag vet inte hur många kommuner det var då, men säger 212 kommuner som är villiga att dela med sig av sina erfarenheter. Det är klart de här kommunerna stärks i. Ja, men då kanske vi vågar ta det där beslutet. Så det har betytt jättemycket i många av de här länderna för att man ska våga ta beslut att gå vidare. Så att, ja, det är ju som sagt en aning försenad här, men finns det några frågor eller kommentarer till Torbjörn och Gunnar? Annars så kan ni ju alltid sätta tillsammans med dem på vid
Vi säger också ikväll, ni förstår att jag betonar det här internationella väldigt mycket, men ekokommunen har alltid varit internationellt. Redan från första början. Det har alltid varit ett samarbete mellan andra kommuner. Visserligen från början med nordiska länder och sen har det liksom hoppat ut till resten av världen. Så att, har det globala mer? Frågan kanske bär iväg för långt, men Agenda 21 funderar jag på när den löpte upp där. Ja. Vad fan tog det vägen? Det är en bra fråga. Jag som har tog vägen i Sverige, det kan man ju fundera på. Jag har ju förmånen att diskutera lokala Agenda 21 i andra länder. Bland annat i Latinamerika. Jag tror att skillnaden mellan de svenska ekokommunerna och kommuner överhuvudtaget är att vi bygger det underifrån. Men går det till Latinamerika så är en kommun, det är en hierarkisk ordning. En kommun har inget mandat överhuvudtaget. Så varför det misslyckades på kontinenter som Latinamerika är nog rätt att förstå. Att det lyckades någorlunda i de nordiska länderna beror mycket på den form vi har i de nordiska länderna. Sen kan man önska att det kunde ha kommit längre och fortsatt. Det är samma sak där. Det är tack vare SEKOM som lokala Agenda 21-arbete fortsätter, fast i en annan form. Så att det är det svar jag kan ge. Tror man att lokala Agenda 21 är något som kommer uppifrån, då blir det per definition fel. Det är omöjligt att kunna genomföra. Ekokommunkonceptet bygger på en inre övertygelse, brukar jag uttrycka det så. Att det kommer från kommunen själv. Man gör det för sin egen skull. Därför att man tror att det här är ett koncept för att kunna vara mer effektiv i förändringsarbetet. Men det är svaret jag kan ge. Ja, tack så mycket. Och som sagt, diskussionerna kan ju fortsätta i kväll sen. I pauser och annat. Nu ska vi faktiskt knyta ihop lite.